34-23 eller 34-22, i en tom tank rinner det in vatten med hastigheten. Så vi står här. Hastigheten igen. V av x den här gången. Så har vi 20, så drev 0,5 x liter. Per liter. Per minut. Så. Och vår x är mellan 0 och 40 liter. Hur mycket vatten är det i tanken när det går 10 minuter? Okej. Så hastigheten där. Så har vi V. Stort V egentligen. Det här är V'. Volym. Kan vi använda volym här? Jag kanske kan skriva det. Volym är lika med. Så. Integralen av 20 så drar 0,5 x dx när tiden är 0 till 10. Det har vi där. Så har vi 20 x drar med 0,5 x upphöjt till 2, dividerar med 2. Det är från 0 till 10. Så har vi 20 multiplicerar med 10, så drar vi 0,25. Multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Så den här är 0,25. Då har jag 200, så drar med 25. Då har jag 175 liter då. 175 liter. Okej, det är jag. B, det är exakt samma. I princip, så den här är volym när x är 10. Här är volym. När det är 20 minuter. Så har vi 20 multiplicerar med 20. Subtraherar med 0,25. Multiplicerar med 20 i kvadrat. Jag tar här nu. Jag tar härifrån. Men den här gången är det 0 till 20. Då är det 400. Subtraherar med. En fjärdedel av 400. Då är det 100. Så har vi 300 liter. Okej. C. När det har gått 40 minuter. Så volym. När det har gått 40 minuter så har vi 220 multiplicerar med 40. Så tar det med 0,25. Multiplicerar med 40. Nej, inte 440. I kvadrat. Då har vi 800. Så tar det med en fjärdedel av 1600. Därför att det blir 40 i kvadrat. 1600. Så har vi 400. En fjärdedel av den. Av 1600. Så har vi 400 liter. Så. Och sen vi ska titta om vi har gjort rätt också. Så har vi exit där. Så 20. Multiplicerar med. Subtraherar med. 0,5x. Draw. Zoom in viva. Zoom auto. Jag ska pausa. Fixar jag lite. När jag fixar. Ska vi se om. Vi kan kanske flytta där. Så att vi ser vad vi har gjort. Okej. Då har vi. När det är 10. Så F5, F6, F3. Lower är 0. Upper är 10. 175 står där. Exit. Draw. F5, F6, F3.
lower än 0 fortfarande och sen 20. Då har vi 300. Då har vi gjort rätt också där. F5, F6, F3. 0 fortfarande. Och sen den här gången det 40. Oj, oj, oj. Okej, det blev 400 som vi har löst där. Beräknat.